det var alldeles för lite. I dagens program kommer ni möta 7 ytterst excentriska karaktärer. Mina gäster idag sover hela dagarna och festar hela nätterna. I deras livsstil ingår det också att klä sig så utflippat som möjligt för att chocka mainstreamkulturen. De kallar sig själva för Club Kids. Och idag är deras nära och kära här för att tala om för dem att festen är över. Låt oss välkomna vår första gäst. Hon säger att hon alltid känt sig som ett UFO, att hon därför tagit det hela vägen. Och enligt hennes mamma alldeles för långt. Välkommen in, Lisette Lise! Men Eva, vad är det som gör dig så upprörd över din dotters klädsel? Hon har ingen jobb. Hon lär inte få något jobb om hon går klädd så här. Och för andra så är han hen. Han tänker inte stressa bort mitt liv på ett tråkigt jobb som du har gjort. Det är bara avundsjuk för att du inte vågar gå din egen väg och följa dina drömmar. Du måste komma ner på jorden. Du lever i en fantasivärld. Det är du som lever i en fantasivärld. Du och resten av alla zombies i det här samhället. Det är ni som lever i en fantasivärld skapade kapitalister och massa mackgalna svin. Don't you get it? Fuck it.
Nästa vecka får vi se människor som har förstorat olika kroppsdelar och förminskat en del andra. Mannen utan puckel, damen utan tå och mannen med näsan i vädret. Och han som lyfter på skinkorna. Tack för ikväll. Thank you.